Då var inspelningen igång. Varsågod åklagaren. Ja, om vi kan få upp en bild då på det här blocket som fanns i köket. Känner du igen det här blocket? Ja. Och de här anteckningarna på vänstra sidan, är det något du har gjort? Dessa på. Några av dem, ja. Några av dem. Okej. Okay. Om vi då bläddrar ner i det här blocket. Så finns det ju instruktioner på engelska här om hur man ska sköta om planter. Är det något som du har tagit del av? Ja. Nej. Menar du att du inte har tagit några skriftliga instruktioner i huset? Jag har sett dem. Du har sett dem här? Har du också följt dem? Ja. Nej. Varför inte det? Kanske instruktioner till gärna telefonen. Jag brukade få andra instruktioner via telefonen. Så den här personen har inte sagt åt dig att du ska läsa i det här blocket då? Jag kan inte läsa engelska. Nej. Vet du om Sipi har följt de här instruktionerna då? Det vet jag inte. Ja, vi ska se. Jag är nästan säker på att jag har läst i ett förhör att du sa att det även fanns skriftliga instruktioner. Vet du varför det här blocket fanns på köksbänken då? Nej, det vet jag inte. Okej, jag får se om jag hittar det senare. Mat! Hur fick ni mat? Eller du? Jag förklarade det en gång. Ja, när du var själv. Fortsatte det på samma sätt? Ja. Ja. Några gånger var det på samma sätt. Och kan du beskriva när det inte var på samma sätt då? Det brukade någon komma och hämta oss så vi åkte tillsammans och handlade. Hur många gånger skedde det att ni fick bli hämtade då? Om jag minns rätt så det var bara vid två tillfällen som detta skedde. Mm. Och hur går det till då när ni ska köpa mat? Nu kan känna att du har rasat på Roshim. Vet om jag har rasat på Roshim. Rasen tider skoar mig på det berberi för nu kan jag också hem direkt. Båda gångarna gällde inte att åka och handla mat. Det var bara vid ett tillfälle som vi åkte och handlade mat tillsammans. Andra gången var det så att vi skulle till hårfrisören. Men vi fick ju vända tillbaks utan att kunna klippa oss. Det var ju stängt. Så under hela den här tiden som du bodde i huset, hur har du då klippt ditt hår? Nu kan jag göra. Jo, jag har pratat med det stort. Jag har aldrig klippt mig, så ni har ju sett kanske hur jag såg ut när ni grep mig. Då var jag oklippt i håret. Så du har aldrig klippt dig? Smajman. Jag minns inte. Vad sa han sist? Jag minns inte. Minns sig. Nej, men det finns ju andra personer här som säger att ni har varit och klippt er. Men det stämmer inte då. Någon bärsmän? Jag minns inte. Nej.
Den här gången när ni var och handlade mat, då kan du beskriva hur det gick till? Kemis bryllup först, det kursna priste till makinen. Vi gick ner och ut ur huset. En person väntade på oss med bil. Och vem var det? Mark. Ja, vad hände sen då? Hon blev muslim. Kim då ni började också hemma spel. Vi åkte och handlade mat, stannade på ett ställe, tog varsitt öl och sen åkte tillbaka till huset. Kommer du ihåg när det här var? Jag stämmer. Nej, det minns jag inte. Och det är den enda gången du kommer ihåg då som du skulle ha varit med på någon inköpsresa, om jag förstår dig rätt. Ja. Och det stämmer att det här har du inte velat berätta i polisförhör om, va? Återmindes det här efter att jag har hört här om detta händelse flera gånger. Den gången när jag förhördes, då mindes jag inte alls. Okej. Och du mindes inte heller när du hördes av polis att du hade träffat Mark någon gång? Nej, jag mindes inte. Mm. Fick ni någonting annat än mat vid de här leveranserna då? Hur ofta fick ni mat levererat till huset? Vanligtvis brukade det levereras en gång varannan vecka. Ibland det har varit tidigare eller senare. Och hur vet man vad ni behöver för mat? I början brukade vi skriva en beställningslista på matvaror som vi behövde, men sen visste de alltså i fortsättningen vilka matvaror vi behöver. Ja, vad gjorde du med den här listan då? Vi brukade skicka till personen. Skickade till en person? Ja. Och vilken person då? Personen som jag skickade. Jag fick kontakt. Personen som brukade leverera maten som vi hade kontakt. Och vad var det? Vem var det då som brukade leverera mat? Nu kisha direkt kontakt med personen që sillte ushqimin, kisha kontakt me personen që tregoja kemi nevojë për ushqime. Jag hade inte kontakt med personen som levererade maten. Jag hade kontakt med min kontaktperson som jag brukade berätta att vi behöver mat och vilken mat vi behöver. Så det är den här albanen du kontaktar med och skickar en lista till? Ja. Ja. Men är det han som kommer med maten sen? Det vet jag inte. Okej. Fick du även några kort till mobiltelefoner levererade? Ja, jag har bytt några telefonkort. Mm. Och varför fick du telefonkort med jämna mellanrum då? För internet, flisa med familjen. Vi behövde liksom korten för att kunna prata med våra familjer via internet. Betyder det att du böt telefonnummer också? Det sa jag på. Några gånger, ja.
Och vet du om det var någon anledning till det? Jag nog det snarare. Nej, jag vet inte någon anledning för det. Den här personen som du brukar ha kontakt med har han också bytt telefonnummer under den här tiden. Okej, det vet inte. Det vet du inte, men du har svarat någonting om det här i förhör. Det är därför jag frågar. Jag minns inte. Det står på sidan 95 stycke 5. Att du får... När matlevereranserna kom så låg det nya kontantkort, simkort med där. Och du fick hela tiden nya telefonnummer. Så du vet inte vilket nummer det är till din telefon nu. Även personen bytte telefonnummer ofta. Personen brukade skicka meddelanden till dig med nya telefonnummer ganska ofta, sa du då. Om jag har sagt så, då stämmer det. När du då byter telefonkort i din mobil får du ett sånt här meddelande då där det står välkommen till Sverige, fast på albanska. Ja. Nej. Nej, för vi vet ju att du har fått det ett flertal gånger i din telefon. Man tittar i den här tidslinjen. Så förutom första gången när du kommer då till Sverige så dyker det upp till exempel den 8 augusti. Då har det kommit njut av varje ögonblick i Sverige. Den 18 augusti får du ett sms där det står Welcome to Sweden. Den 11 september får du ett sms där det står njut av varje ögonblick i Sverige på albanska. Den 20 september får du sms Welcome to Sweden. 12 oktober får du sms Welcome to Sweden. Samma sak den 26 oktober. Låt vilken sida är vi på? Tittar i tidslinjen som hänvisar då till beslagsundersökningen av telefon. Det är sidorna 21 till och med 25. Kan det stämma att när du byter telefonkort så får du automatiskt ett sånt här meddelande för att du befinner dig i Sverige och får ett nytt telefonkort? Kanske, jag vet inte. Jag har inte lagt någon märke till det. Du har inte tänkt på det? Okej. Okay. Jag har inte gett den någon större vikt. Nej, jag förstår det. Men det stämmer att du böt regelbundet och kort i din telefon? Ja, jag svarade för det. Jag sa ju att jag har bytt några gånger kort. Mm. Om vi då kollar på höganalysen av din telefon så framgår det här på sidan 85 då att det har förekommit olika telefonnummer som har kopplats till ditt EMI-nummer. Du har haft två sådana i din telefon. Och så framgår det då för vilka tidsperioder samtalslistor har begärts in från de olika telefonbolagen som har kopplats till din telefon. Och då om man ser sist ner här på sidan så framgår det att under perioden den 6 november 2019 till den 11 december 2019 så har du använt dig av ett telefonnummer som hör till Storbritannien. Kan du förklara hur det kommer sig? Så kan vi den. Nu kan jag numret. Storbritannien är och så Sveriges. Nu kan man det. Jag har ingen aning. Alltså jag har ingen kännedom om de här numren. Att, om det är från Sverige eller från England eller... Jag har förstått det utifrån
ditt svar då att du stoppar bara in telefonkort men du har ingen aning om vilket nummer du har då? Ja, det är på det. Förutom din egen telefon, har du använt någon annan telefon som fanns i huset? Ja, nej, ingen. Har du fått betalt för ditt arbete med den här odlingen och i så fall på vilket sätt? Nu kan man ha snippa gräs. Jag har inte tagit någon betalt alls. Uppgörelsen var ju att din mammas mediciner skulle bekostas. Har det skett? Ja. Nej. Nej. Jag har svarat på annat sätt i förhör. Nu menar du alltså att du har inte fått någon betalning under hela den här tiden i form av att din mamma har fått de medicinerna? Nej. Är det inte någon man har lärt sig av den personen? Han får det. Jag har ju pratat med mor och jag vet att hon har inte fått betalda mediciner från de här personen. Från den här personen. Om vi tittar på sidan 95, fjärde stycket från slutet. Då tillfrågas du av polisen hur det gick till när du fick betalt för det här arbetet. Du svarade att du har inte fått betalt. Däremot så var ju överenskommelsen med personen att Alban skulle jobba åt honom och han skulle hjälpa Alban ordna medicin till Albans mamma. Och mamman har fått sina mediciner under tiden som Alban har varit i Sverige. Detta vet Alban för han har regelbundet pratat med sin mamma i telefon under tiden han har varit i Sverige. Senaste gången Alban pratade med mamman var samma dag som han greps. Då säger mig att jag har fått en mamma i pyte. Në qovë se di ose jo, në qovë se mamaja ka marrë ilaçet. Det måste ha handlat om missförstånd. Jag minns att de frågade om min mor hade fått sina mediciner eller ej. Och jag har ju sagt att hon har fått, men inte att det är någon annan som har betalat. Nej. Men stämmer det att det är du som säger att överenskommelsen med den här personen i Albanien är att han ska hjälpa dig att ordna medicin till din mamma och så har skett? Ja. Ja. Nu kan jag gå. Ja, men han har inte bekostat det. Ja, man får tolka det som man vill då. När kom Sipi till huset då? Nu kan man. Jag minns inte. Visste du att det skulle komma ytterligare en person till huset? Jag slämmer att det inte är en person till det. Jag meddelade som det samma dag som han dök upp. Och fick du veta varför det skulle komma en till person? Ja. Nej. Var inte du som tyckte att det behövdes en till då? Att det blev för mycket arbete för bara en? Ja. Nej. Nej. Kände du honom sen tidigare? Ja. Nej. Och var befann du dig när han kom till huset? Till veranda. Jag kan bli det. Jag väntade på honom i verandan i Alsanen. Utanför ytterdörren? Den där. Vid dörren. Vid dörren. Jaha. Och såg du hur han kom dit då? Ja, nu kan jag bara känna ditt kåse där. Nej, jag har inte sett det. Jag var hela tiden vid där. Och du såg ingen bil då? Ja, jag ser inte. Nej, jag såg. Okay. Kom han själv eller tillsammans med någon? Jag vet inte vad jag vet. Jag vet inte. När jag träffade honom, han var ensam. Jag vet inte om han har kommit dit med någon annan. Mm. Och har du då lärt Sipi hur han ska sköta de här plantorna? Ja, nu kan svaras ner. Nej, jag har inte lärt någon alls. Vet du varför han kom till huset? Ja, nog är det. Nej, det vet jag inte. Men sen han kom så har ni skött den här odlingen tillsammans då? Ja.
Hade du skördat någon gång innan Sipi kom dit? Ja. Nej. Och inte förpackat någonting heller då? Nej, aldrig. Är det någonting i den här odlingen som har förändrats under tiden från det att du börjar med odlingen till dess att polisen kommer i februari? Jag förstår inte frågan. Kan du beskriva vad som har ändrats med odlingen från det att den först börjar när du får plantorna till dess att polisen kommer? Ingen protest har skett för oss. Ingen förändring. Under hela tiden det har varit samma process. Men antalet plantor, har det ökat? Ja. Mm. Okej. Har du träffat Ian Raymondson vid något tillfälle? Ja. Nej. Har du haft kontakt med honom via telefon eller chatt eller internet? Ja, alltså, nej. Aldrig. Har du vid något tillfälle sett honom i eller vid huset? Ja, alltså, nej, aldrig. Mark Gallagher har ju berättat om att han en gång har skjutsat dig för att handla. Har du träffat honom vid något annat tillfälle? Jag vet inte här kokem jag skor ett regova att blev mushime där skom typ med bier. Nej, det var bara vid ett tillfälle som jag nämnde att vi åkte tillsammans och handlade mat och sen stannade vi och drack varsitt öl. Har du haft någon kontakt med Mark via telefon, chatt, internet eller annat forum? Ja, nog kan jag ordna bara. Nej, jag har inte känt honom innan dess. Har du sett honom i eller vid huset i Ramvik någon gång? Ja. Nej. Och känner du då Marius Hassisolli? Ja, han är min kusin. Och under den tiden som du har varit här i huset i Ramvik, har du haft kontakt med honom då? Ja, han passar. Det har jag. Och hur ofta då? Nästan vardagligen kan man säga. Har du då berättat att du sköter den här odlingen i huset? Ja. Nej. Varför inte det? Nu då flas med kursen i min portugera. Jag ville inte prata med min kusin om dessa grejer. Har du berättat att du befinner dig i Sverige i det här huset? Han visste att jag var i Sverige, men han visste inte vart jag befann mig, alltså att jag befann mig i det där huset och att jag sysslade med den verksamheten. Har Marius varit i huset samtidigt som dig vid något tillfälle? Nej, vad jag vet så jag har aldrig träffat Marius utanför Albanien någonstans. Och visste du då att Marius har varit i det här huset? Ja, nog är det. Det kände du inte till? Nog är det. Nej, det visste jag inte. Kände du till att Marius var bekant med Ian Raymondson och Mark Gallagher? Något. Vet inte. Vad sa du? Vet inte. Ja, men visst. Kände du till att din kusin Marius kände både Ian och Mark? Något. Nej, jag vet inte. Jag känner inte till det. Kände du till att Marius var vän med Vladimir Sipi? Ja. Nej.
Och de här andra Hassisollis, är du släkt med dem också? Astrid, Elida, Ismail, Geris och Kastrit. Astrid är judaja. Astrid är min morbror. Ja, och Elida? Hon är morbrors fru. Och Ismail? Han är en kusin till mig. Geris? Kusin. Och Kastrit? Han också. Har du haft även regelbunden kontakt med dem som du har haft med Marius? Med Kastriotin kan passa som kontakt, eftersom när Grekin är burgen så kan passa som kontakt. Med Kastriot har jag inte haft så pass täta kontakter eftersom han sitter fängslad i Grekland. De andra då? Ja. Ja. Är det också dagligen som du har haft med Marius? Med vem? Med de andra. Med Astrid och Elida, ja. Med kusin till på. Med Astrid och Elida har jag inte så ofta kontakt, men med kusinerna, ja. Okej. Okay. Och har du då även haft kontakt samtidigt som Vladimir Sipi har haft med dem? Jag vet inte vilka kontakter har Vladimir Sipi. Ja, han berättade ju igår att ni brukade spela något spel ihop, fyra stycken. Ja. Det stämmer. Ja. Och den här leveransen av säkringar som skedde på nyårsaftonen. Kände du till att det skulle komma en taxi till ert hus? Eller till er med det? Ja. Och vet du varför det skulle komma den här leveransen? Eftersom det behövdes för huset. Är det du som har berättat för någon att ni behöver de här säkringarna på nyårsaftonen? Jag ska inte svara på det här frågan. Nej. Den här hotbilden då som du säger gör att du inte kan svara på frågor och annat. Kan du beskriva närmare på vilket sätt du skulle ha blivit hotad? Med den mamma så med den timme. Jag blev hotad på mitt liv och på min mammas liv redan när jag ville komma bort från huset. När jag bad om det i början. Och det var, om jag förstod det rätt, en vecka efter att du hade kommit till huset. Jag kan deklarera det. Kjöra kan känna bara det, du kan känna med van. Jag kan känna att du har att du nog flasar. Jag har ju berättat det tidigare. Det var vid två tillfällen. Det var först då och sen vid ett annat tillfälle. Att jag ska hålla tyst och fortsätta med arbetet i huset. Men du vet, rätten som sitter här har inte läst förhören. Så det är därför du måste berätta här igen. Och tidigare idag så sa du att efter en vecka så ville du lämna huset. Men det här andra tillfället, kan du berätta om det också då? Du där är en jäta. Kalkova där går man spia. Personen sa, ni chöpte till flet. Det är nu där går. Ni chöpte till flet. Kalsanimi. Det var på samma sätt även vid andra tillfället. Jag bad återigen att komma bort från huset. Då
fick jag uppmaningen att hålla tyst, inte prata med någon och fortsätta vara i huset. Om jag annars så råkar jag illa, så det var hotet. Och på vilket sätt framfördes de här hoten? Är det via telefon? Ja. Och då förstår jag det rätt att det är samma person som har gett dig jobbet här. Den som du alltid har kontakt med. Ja. Mm. Har du berättat för någon annan om det här hotet? Nej, jag har inte berättat till någon. Inte ens för Vladimir Sipi? Nej. Och varför inte det? Jag hade ingen anledning att berätta det till honom. Visste du om han också var hotad? Nej, det visste jag inte. Och då har jag bara en fråga. Det är den 25 november. Har vi ju sett. Då ska vi se på sidan 20. Nej, nu är vi på fel. Så koppla din telefon upp i... Kramfors. Alban. 11 och 14. Samtidigt som Vladimirs telefon kopplar upp... Är du i Kramfors då? Jag minns inte. Kan det vara den här gången som du menar att Mark skulle ha skjutsat? Jag vet inte, jag minns inte. Men du säger att du har bara varit där en gång. Jag är inte säker. Jag minns inte. Samtidigt ungefär som din telefon är i Kramfors så befinner sig Ian där. Jag vet ingenting. Nej. Då jag nöjd, tack. Jag har ingen aning. Har advokat Lavos några frågor? Ja, några stycken bara. Om jag räknar rätt, Alban, så hade du precis fyllt 22 då, när du kom till. Kan advokaten tala lite högre? Förlåt. Om jag räknade rätt så hade du var 22 år när du kom till Sverige. Ni sa att du inte borde ha det. Jag fyllde 22 när jag kom till Sverige. Ja. Och Sverige alltså. Ja, just det. Och hemma i Albanien så berättade du att du hade jobbat som servitör. Hur länge hade du gjort det? Kan du ta det en gång? Sajat. Hur långt? Hur länge hade du arbetat som servitör i Albanien? Du möter med Vjet. Vjet. Jag började arbeta sedan när jag var 12-13 år, så kan man säga nästan 10 år. Mm. Och om jag antecknade rätt så sa du att det var inte så bra betalt, men ungefär hur mycket tjänade du på det jobbet? Zakonisht paguasha pun normalet me euro 300 euro. Normalt vis jag brukade få betalt runt 300 euro. Por kishte raste ku bëja extra pun, en vitin e fundit ka marr 600 euro në muaj. Men det har funnits tillfällen där har jag arbetat över tid, extra alltså. Mm. Och då sista tiden brukade jag få uppemot 600 euro. Är det per månad? Ja, per månad. Och så har du berättat att du har bott tillsammans med din mamma och din syster. Ja. Är det du som har försörjt även din mamma och syster? Ja. Och din mamma, du kan bara berätta kort... Vad är det för mediciner hon är i behov av? Insulin, köpsärs med diabetes. Hon behöver insulin, hon har diabetes.
Och som jag förstår det då så har din inkomst då inte räckt till att försörja din familj och din mammas medicinering? Ja. Och var det det som då var skälet till att du var intresserad av ett bättre betalt arbete i, som du sa, i Skandinavien? Ja. Har du bekanta eller vänner som har haft sådana arbeten? Ja. Nej. Vad tänkte du då när du erbjöds ett arbete inom byggbranschen då? Ja, men då har jag problem mer. Men min pagé är en limoj familjen timme. Jag tänkte att det skulle vara ett bra grej för mig. Jag skulle tjäna mer pengar så att jag kan hjälpa familjen. Och som jag förstår det då så var det fråga om ett arbete under en period. Sen skulle du återvända igen då till Albanien. Ja. Och sen har du berättat då hur du hamnade i Ramvik. Och kan du bara berätta hur du tänkte då när du först talade om för den här personen att du inte ville vara kvar där? Vad var det som gjorde att du inte ville vara kvar i huset i Ramvik? Jag ser nog på norr med Puntila. Jag ser nog där som det blir bara med Puntila. Eftersom jag har aldrig sysslat med sådan verksamhet. Jag ville inte tjäna pengar genom att arbeta alltså, brottsligt. Mm. Hade du någon som helst erfarenhet av den typen av arbete? Nej, ingen erfarenhet alls. Och visst var det ungefär en vecka efter att du kom till huset du första gången sa att du inte ville vara kvar där? Ja. Och kan du berätta igen, vad fick du för svar den gången? Då är det att du nog då flasas med, men du ska geta jag där mamma står i oss. Jag vet här. Jag uppmanades att bita ihop och stanna kvar där och inte klaga någon mer gång, annars både mitt liv och min mammas liv är i fara. Och sen vid ytterligare ett tillfälle så framförde du önskemålet igen om att få åka därifrån. Ja, det var samma sak då. Var det ungefär samma svar eller så att säga, skruvades tonen upp då vid det andra tillfället? Det var hårdare hot. Ja. Och vad tror du, hade du kunnat lämna Ramvik om det inte hade varit för det här hotet då? Hade du pengar? Ja. Du hade kunnat åka därifrån. Ja. Vi har ju sett hur det såg ut där och vi vet ju hur det är beläget och så vidare. Hur upplevde du den här tiden i huset? Jag just gav sig kursnål, depression. Kemiatoren kurser extremt. Någon gör kishin förtått, flimmen förtått. Någon gör fungående och kemi. Under hela tiden upplevde jag rädsla. Man var ju hotad, deprimerad. Sen vi levde i väldigt svåra levnadsomständigheter. Ofta har vi fått sova i kylan. Vi hade ingen värme. Så det var inget vidare liv man hade. Har du på något vis kunnat påverka verksamheten i huset där? Alltså, har du haft något inflytande på något sätt? Ja. Nej, inget. Du har gjort som du har blivit instruerad. Ja. Åklagaren har ju frågat dig lite om telefoner som man har då kunnat se vart de har befunnit sig vid olika tillfällen och sådär. Har du vid något tillfälle lånat ut din telefon eller har någon annan använt din telefon? Jag minns inte. Jag tror inte att jag har gett min telefon till någon. Okej. Mm.
du har ju beskrivit då att från början så kom det mindre plantor, babyplantor, som sen växte. Och så tog ni skott och satte nya plantor. Ja. Har alla plantor överlevt? Ja. Dessa på, dessa ja. Nej, vissa överlevde men inte alla, vissa dog. Ja. Du hörde, igår så berättade Vladimir att ungefär 60% överlevde. Ja. Vad är din uppfattning? Stämmer den uppskattningen eller? Den stämmer, uppskattningen. Ja. Okej. Okay. Ja, tack. Jag var nöjd så. Advokat Myrberg. Alban, jag har först en kontrollfråga. Fattade jag rätt att när ni skördade så var det bara blomställningarna som ni paketerade? Ja. Det andra materialet, det vill säga blad och kvälkar, vad gjorde ni med det? I prisning, i benisabat våglade, i fusen med kese, flera. Vi brukade klippa, smula sönder dem och lägga i soppåsarna, alltså. Det skulle kastas. Sen hörde jag inte riktigt. Men hur mycket av plantorna var det ni fick kassera på grund av sjukdomar? Jag förstår inte frågan. Du svarade på din advokats fråga att ni fick kassera en del plantor. Hur stor procent fick ni kassera? Den återstående procenthalten som blir kvar av det som vi sa tidigare. Men plantorna, alltså plantorna som växte, var det inte så att en del av dem dog? Du behöver fråga, Osava. Var det inte så? Förlåt, advokat, kan du behöva fråga? Jag tyckte att Alban sa, att du sa Alban, att en del av plantorna dog. Kan det gå? Okej. Jag förstår. Vad var svaret? Jo e lules që konsumohet. Okay. Dhe bima. Alltså det pratade vi om hur mycket det har överlevt som har vi har tagit hand om själva blomman men inte resten av plantan. Jo, men det var inte frågan utan om jag fattade det rätt, Alban, så var det en del plantor som dog som man överhuvudtaget inte kunde skörda. Ja, exakt. Ja, det stämmer. Och hur stor procent var det som? Som har dött menar du, som inte överlevt. Då är det 40%. 40%? 40%. Okej. Du berättade på åklagarens fråga att ni höll på att städa när polisen kom. Är det korrekt uppfattat? Ja. Varför städade ni? För att vi skulle göra klar för paketering. Det var inte så att ni hade för avsikt att avsluta verksamheten. Nej, vi hade ju kvar plantor som vi skulle tagit hand om. Tack så mycket.
Advokat Lundqvist. Advokat Hansson. Advokat Hansson. Fru ordförande, jag glömde en fråga. Varsågod. Alban, när du kommunicerade med din kontakt i Albanien, vilket språk använde du? Albanska. Kan du överhuvudtaget läsa och prata engelska? Ja. Nej. Tack, då är förhöret avslutat. Varsågod åklagare. Ja, tack. Ja, jag frågade ju dig om den här anteckningsblocket med odlingsinstruktioner. Då sa du att du inte hade använt det. Stämmer det fortfarande? Blocken... Ja, det stämmer. Bra, jag har hittat i förhöret där du har berättat om det här förut. Och det är sidan 99. Ett förhör den 3 april. Stycke 1. Då fick du frågan från polisen. Återigen, om du visste hur du visste vad du skulle göra med plantorna. Och då har du svarat att du sa att du fick muntliga instruktioner av personen samt att det fanns en bok med instruktioner i huset. Då förevisade polisen dig kopior av anteckningsboken med instruktioner som hade beslagtagits i huset och du bekräftade att det var den instruktionsboken som du använde dig av för att veta hur du skulle ta hand om plantorna. Hur kommer det sig att du har sagt så i förhöret då, när du får se den här anteckningsboken då? Nuk e kam mohuar, e kam par blokun, nuk kam ndjekur udhëzimet. Gjithmonë udhëzimet i kam marrë nga telefoni për bimët. Jag har inte förnekat att jag har sett anteckningsblocket och det skrivna där, men jag har inte använts av det. Jag fick ju mina instruktioner via telefon. Ja, men i det här förhöret säger ju du att du har använt dig av den här boken med instruktioner för att veta hur du skulle sköta plantorna. Nej, aldrig. Det där stämmer inte. Inga fler frågor? Då är förhöret avslut. Då var inspelningen igång, varsågod. Alban, när du arbetade i huset med cannabisodlingen, hände det då att du använde handskar? Ja. Vad använde du för sorts handskar? Det är bara det. Vad gör ni med män? Vita. Det enda jag minns det var färgen på dem. Var det plasthandskar? Plastiker måste jag. Ja. Det kan vi se. Fanns det plasthandskar i huset när du kom dit? Ja. Ja. Inga fler frågor, tack. Tack, det har varit avslutat.